Parasoller uppfanns i forntida Egypten för över 3000 år sedan. De var stora och skapades för att skydda adel och faraoner från solljus. Egyptierna fann aldrig en anledning att vattentäta sina parasoll, men det gjorde man i Kina på 400-500-talet. Med oljat papper lyckades man göra parasollet vattenavstötande. Paraplyet var uppfunnet. Fram till mitten av 1700-talet ansågs paraplyet vara ett kvinnligt tillbehör i Europa. Något som den engelske stilbildande filantropen Jonas Hanway lyckades ändra på. Han var en mer robust och manlig variant i offentliga sammanhang. År 1851 utvecklade den brittiska affärsmannen Samuel Fox paraplyet. Med hjälp av oljat canvastyg på ett U-format stålskelett fick den karaktären av det paraply som vi ser idag. Ordet paraply härstammar från franskans parapluie. Parer betyder skydda, pluie betyder regn.